Okej. Jo, Kerstin Nilsson, sjuksköterska med 40 års erfarenhet som inte sadlar av, men utan hon startar en egen verksamhet som heter Systerbilen. Kommer hem till folk som bor nere på Näset när de behöver medicinsk hjälp. Varför startar du allt det här? Jo, just för att jag hade känslan av att det finns ett behov. När jag satt på 1177 och gjorde bedömningar i telefon så insåg jag att en bedömning i hemmet när jag får träffa patienten och se med egna ögon och ställa frågor i lugn och ro kan man göra en mycket bättre bedömning. Mm. Hur har mottagandet varit? Patienterna är väldigt förtjusta, men det är svårt att nå ut med att jag finns. Och det är svårt att få folk att komma ihåg att vända sig till mig. Att jag finns fram till 21.30 till exempel, de flesta dagar, även helger. Men sjukvården har inte varit riktigt lika positiv som patienterna, förstår jag? Nej, det är med varierat intresse som jag har blivit bemött. Något samarbete har vi inte kunnat etablera. Nej, men du tror på den här idén, du tror det här i framtiden för... Ja, jag är övertygad om det. Det ger patienterna en väl positiv upplevelse som ger mig den eller känslan att jag kan fortsätta med detta och det kommer till att bli mycket bättre. Jag tror att vi kör rakt in i framtiden nu med att jag kan ha den här läkaren som jag ska samarbeta med. Per Knutsson som har internetsjukhus och Doconet. Där kan vi göra väldigt mycket med webbkamera och ett samarbete. Så som man gör i Norrland, till sjöss och till och med i rymden. Alltså du kopplar upp dig så du får kontakt med en läkare och får diagnoser på det sättet. Ja, och då kommer man till att debiteras några hundralappar till. Mm. Men vi gör detta på försök. Och kanske om ett år så får vi se vad som... detta, hur utfallet har blivit. Mm. Tack så mycket.